Vart är vi på väg? Vi är på väg till Leksands knäckebröd där vi ska träffa Peter Jon och Annika Sund som är sjätte generationen som driver fabriken. Och jag är nyfiken på hur tusan de får nya produkter av sitt knäckebröd hela tiden. Hej! Välkomna! Tack snälla! Ja, varsågoda! Hej, hallå, kom hej. In! Kul att se er här! Tack snälla, detsamma. Ja. Detsamma! Tack för att vi får komma hit! Det är så himla trevligt att vara här. Så, ett litet kort svep om vår historia. Så att vi bildade i bolag 1929 och började baka knäckebröd. Så det var min gammelfarmor och gammelfarfar som bakade bröd då. Så jag har haft bolaget i 4 generationer, men vi har levererat knäckebröd faktiskt i 6 generationer. För även gammelfarmors mor och mormor var också bagerskan här i byn då. Men vi började här i posthuset i Häradsbygden och bakade bröd. Och sen har vi vuxit på den här platsen år från år här då, och byggt till linjer efterhand som efterfrågan har vuxit. Så kom vi bort till nutid här borta, så kan man säga 1978 så byggde vi då en tredje produktionslina, och 1990 här så bygger vi då vår fjärde produktionslina. Vi ökar produktionen ytterligare med 25%. Och 97 bygger vi en femte produktionslina, och sen har ju också lager och ytor vuxit här runt oss. Och 2009 så byggde vi vår sjätte produktionslina då, som också går, och bageriet går dygnet runt och veckan runt här. Det här, det är faktiskt gammelfarmors original bagartråg och hennes spritsfader som hon så går gräddade bröd på början på 1920-talet. Då höll hon till här i Jongården här, och där bageriet låg i början 1929. Sen kan vi gå in i rummet där vi tar alla beslut och utvecklar våra produkter. Åh, ja. Här var det grejer. Ja, det är våra nyheter vi har lanserat de sista 2 åren. Jag förstår, vad spännande. För anledningen till att vi här är här idag är ju för att jag är så nyfiken på hur ni jobbar med era produkter. Det är, du berättar för mig, sjätte generationen, fjärde generationen som bolag. Mm. Det är många år. Ja. Hur kommer man på nya produkter hela tiden? Var? Man jobbar i grupp, så man är många. Vi är 12 stycken i produktutvecklingsgruppen från alla avdelningar med olika bakgrunder. Allt från paketering till marknad, sälj, ekonomi. Alla gemensamt, bageriet och tekniker och så vidare. Och det gör ju att man får mycket inputs från alla. Och idéerna kan komma ifrån vem som helst. Jag förstår. Har ni jobbat så länge? Vi har alltid jobbat efter någonting som vi kallar för rundabordsprincipen. Liksom, att även när vi bygger. Och, ja. Är det här inne? Ja, det är här inne där vi sitter. Mm. Så sitter vi gemensamt. Och en idé föds och så kommer liksom nästa haka på. Ja, man kan göra så här. Ja, men har ni tänkt på det här? Och så får man en jättehärlig gruppdynamik. Är det så pass spontant och kreativt i det mötet? Ja, ofta är det ju så. Jag kan komma med en idé, eller bageriet kan komma in med någonting gott de har bakat, eller jag har sett det här receptet, eller någon annan på sälj har sett det här har jag sett, eller bageriet kommer med en råvara som har ni testat det här, titta vad jag kan baka. Alltså det kommer från väldigt, väldigt många olika håll. Hur bestämmer ni då vad ni ska satsa på? Ofta är det smaken, att det är gott nog, och att vi ser en efterfrågan på marknaden såklart. Men är det inte gott och säljer det inte, så är det. Så det är en blandning. Idag pratar man ju ganska mycket om datadrivna beslut. Att man har statistik och som ni pratar om. Ja. Men hur är fördelningen där mellan just den typen av statistik och smak och sinne? Det är ju svårt, för när man ska sälja någonting som inte finns på marknaden. Hur ska konsumenten veta vad jag tycker att äpplekanel är jättegott om man inte har smakat det? Just det. Så att det gäller ju att lita. Ibland får du lita på magen. Och ibland så har man ju tittat på de här chiafröna, det är någonting som är jätteeftertraktat. Det kanske vi också ska prova baka på. Och så vidare. Så att, ja, det är både datadrivet och smakdrivet. Har ni någon satsning som inte gick så bra? Ja, den här till exempel, sötpotatis och bönor. Och det var flera anledningar. Den sålde okej, men den var lite för svår också för bageriet att baka.
Och den kombinationen att säljet inte låg på topp som den borde göra efter den tiden den hade fått. Och sen var vi ganska tidiga med sötpotatis. Nu kommer det fler och fler sötpotatisprodukter. Men det här är 3 år sedan alltså. Och hur lång tid är en tid för er innan ni vet att en produkt funkar eller inte? Inom ett år. Oftast får ett år på dig av handeln. Och då ska det gå ganska bra för att den ska få finnas ett år. Sen är det inte bara att göra en succé heller, utan man brukar säga att 90% av alla produkter som lanseras inom dagligvaruhandeln varje år floppar och är borta inom ett år. Så att det är som att gå till Per Gessle eller Thomas Ledin och skriva en hitlåt som ska bli nummer 1 på hitlistan. Det gör man inte, utan det är bara en liten procent som faktiskt blir nummer 1 på hitlistan. Och det är lika svårt att göra en nyhet i dagligvaruhandeln som ska finnas kvar ett år senare och folk ska ha hittat och fastnat för. Så att det är en jätteutmaning att ta fram saker som också blir kvar och blir hitlåtar. Har ni någon oväntad hitlåt som ni inte trodde? Eller som kom från oväntat håll kanske? Vi har ju en hitlåt som vi trodde på, men ja, vi lanserade den i oktober i fjol. Och absolut, vi trodde på brödet, men den hade sålt fjolårets, alltså budgeten fram till jul, hade den här sålt under oktober på en månad. Och den tog av på ett helt fantastiskt sätt. Men det här är ju, jag är själv beroende av det här brödet, så jag, alltså, det är vansinnigt gott också. Så det säljer verkligen på smak. Men det är en sak att man ska tro att det blir en okej produkt. Som Peter säger, det blir en bra låt. Men det här blev en billboard. Så ja. Så den får bli kvar? Den kommer nog garanterat att vara kvar. Och det är nog många konsumenter redan nu som blir arga om jag skulle ta bort den. 6 generationer. Visst är det fantastiskt och imponerande. För det är ju inte bara produktutveckling de har tagit sig igenom då. Med sångerna. Med så många generationer. Det är generationsskiften och det är mycket som har hänt i världen under den tidsperioden. Men nu tycker jag att det ska bli spännande att få veta lite mer om vad som händer just innanför de här väggarna där produktutvecklingen faktiskt sker. Det är 12 personer som får träffas varje månad och säga sitt om produktutbudet. Tack så mycket. Varsågod. Tack så mycket. Ja, vi ska gå tillbaka en liten stund till min första fråga, det här hur ni lyckas med allt detta. Och de här 12 personerna som sitter i produktmötena, kan du Annika berätta om vilka som sitter där? Det är ju allt från bagerichef Kristoffer då, som är min gammel farmors mormors barnbarn. Till bageriet Tunnknäcke, bageriets bagare, till killar från verkstaden som kan skruva, paketeringschef. Data, killar, ja, inköp, alla avdelningar. Vi har alla är med. Vi är inte så många, men för oss blir alla är med. Hur många är ni som jobbar här idag förresten? Ja, vi har ungefär 160 heltidstjänster som jobbar här. Vad innebär det att ha en sån här grupp en gång i månaden? Om vi säger att ni inte skulle ha det och bara ha en produktchef. Det skulle bara bli mina knorriga idéer som kanske varken är genomförsbara eller tekniskt, ja, alltså det är dynamiken i gruppen. Ja, sen komplexiteten, att jag menar, en kommande idé med råvara, man går då och baka på den och hur går det att baka på den och hur ska man baka den? Vilken variant vill man ha på den? Så att det är, och kan bakmaskinerna gå att paketera den här, går det att såga den här produkten om den ska sågas? Eller faller den bara sönder? Så att det är komplexiteten också som måste komma in från alla. För att det ska gå från ax till kaka. Så, ja, nej, men jag tror jag måste smita ifrån. Vi håller på att planera för att bygga en ny bageributik som vi hoppningsvis kan börja bygga här till våren. Så att jag ska gå och planera den så spännande. Kan ni fortsätta. Då får vi tacka så mycket Peter. Mm. Så ses vi en annan gång. Ja, kul att vara här. Mm, tack. Och du och jag, Britta, vi går ut och kikar på hyllan där ute lite grann, tycker jag. Toppen. Mm. Mm. Ni jobbar ju med, ni har säljteam som ser till att hyllorna fylls. Ja, precis. Men vad för betydelse har Instagram och business to consumer marknadsföringen? Man kan ju säga att säljarna ser till att varorna finns på hyllan i butiken. Sen börjar ju marknadsföringen med sociala medier och Instagram och influencers och alltihopa. Det är ju att ta den från butiken och berätta för konsumenten. Här finns ett jättegott knäckebröd, någonting nytt som du ska prova. Och här kan du göra knäckepizza på och recept och tips och tricks. Det är där marknadsföringen tar vid med, som du är inne på då, Instagram och allting. Och då kan jag tänka mig att det är mycket av de idéerna och tankarna som också kommer från produktutvecklingsrummet vi var i nyss.
Absolut, det gör det. Och det bollar vi också mycket idéer om hur vi ska göra. Och sen jobbar vi i en marknadsgrupp med flera sälj också, hur vi ska synas och vad vi ska säga där ute. Men du Annika, tack så hemskt mycket för att vi fick komma hit och höra allt det här. Jättespännande. Tack för att ni ville komma. Leksand brinner ju vi för och det betyder så mycket, så det är kul att få berätta om hur vi tänker och vår story. Mycket som gifter sig här. Ja, verkligen. Och jag kan inte bli annat än ödmjuk över att höra när de berättar historien om det här familjeföretaget. Och väldigt inspirerad över den framåtanda och kraft som faktiskt finns här. Och ren kärlek för bygden.